Stola utsattafagnaden hava Smirline, SMS, Runavíkar kommuna, Paul Hansen, MPM og Atlantic Airways. Omkring landet. Följer det tog och en vals. Där hördes du Berlin helt till Migladas. Vi Halmspress och följer bara finger rose. Han Norrix med snabb av och helt ut av kaos. Greenbaitar, odjar och fucking och cheek. Frasöv och män röft och mägnar av rik. Färgar tar skolvåg och i båt och i grund. Syrs rusor om delar och sån. Märker rätt och blått och fullt. Vattrar frukt om harmen bort. Fjärdlen är falchen är stad, stannar rart. David tillfällig Goliat. David tillfällig Goliat. Kajra. Kajra färger. Kämpa och Bartos tar atler som ein. Man talva färja, där hinder regn. Struttis till Karspar, vi vilja stall. Och för då till Sears tar färjara man. Mäster rätt och blått och fort. Vattrar frukt om harmen bort. Fjärdlen är falchen i stad, stannar land. Ja, men så vi igångt och välkommen till ett störst varslekväll här vid Lötjen i Runavík. Här utsätter samband följa och vid ett underfärra att hejra utrottnon. Läge som det hörde här till att vara rätt blått och kvitt efter Hera Nolsen. Hade varit Karl Martin Samuelsen som sang, kan jag nog lyda som det var blaver och kvitter än han rejer. Och de unga folkene som hoppar runt här till lokala och filmlägarna ur stöck. Tjej höjerslöner skulle lätas i kvöld. Och där tjej höjerslöner, där och utrotta fällaskaparen, utrotta vänjaren, utrotta eldsalen, utrotta stjärneskottet, utrotta navnet. Och för det första för i år, utrotta solstrålan. Häromfram så får vi ett eisne att hanta Harry Paul Petersen som vill läta en folk som utrott Aramal hevet tant förskon utrotta. Föreskor utrottor han stentor i fagrasta blomma och 2023 har varit helt öna standande. Så låt oss söka en liten sammandrag av ötlom brukten.
välkomna till en söbelig kvar och i förskon inte bara handboll men idrotten. Ja. Han är simpelt för inte gott. Jag får veta nu i öron att EHF har borta och hemmasyn att förr skulle till EM. Wow! 2023 var alltså ett fantastiskt idrottarår och till nästa som bänder att 2024 var inte minne spännande säger Näkar Berlin. Grunden till att det stannar här pura ensamma nu av Patlon till att Sara är färdig en tur av golvet i mitten falske. Ja, jag har ställt mig mitt om man i trunkan och här är näck folk om samman i kväll och nu flyttar det sig alltid stand här till mot gärna stanta här så det står. Her nekk folk om saman, og alla tror jeg folk er kommet av fakna før skal utrott noen, og tog utrott av Arnon som var i 2023, til å utrott av glede føringer og familielimmer, til at de som er tilnævnt i kveld, og så sjølv han til de som er i oppskottet av vinna okkurs. Og de som er i oppskottet av vinna, de stande her på en vi fremste bårene. Her kjent Røyen, Jonas Isaksen rennare, han er i oppskottet til tver høyerslønn i kveld. Til hesten her er faktisk øysene, Isak Vetelsbøll, Beie til Onudja-landslinjen og A-landslinjen i håndbølte. Og jeg synes at eldsalen er til herstande herivre og solstrålene. Hetta verur spennende. Vi skulle vata og et rymmarkvølt, men skulle vi ikke fære til det som da høyla snurr seg om? Jo, låt oss kunna göra det här, tog att nu färrar vi till första höjerslöna i kväll och det är årsens idrottarfällskaper. Och det har vi lärt det en fälla i ett eller annat idrottarsamband som lägger ner för att skapa goda möjligheter och trivna. Det har vi borgarkören i Runavíkar kommun och Torbjörn Jakobsen som kommer att hanta höjerslöna. Så vi väntar för att han färrar stäv i mikrofonen så alltid är vi för att första suttjak för det som är i uppskottet. Idrottarfällskaperen 2023. Mjölner. Mjölner er et fellnant fela som er kjønnligt i lokalomkvarvene. Venjigar tilbå er til bøtt trojare aldre holdt opp til veteraner. Mange kjølpatne venjarner vera etjar til å teka venjaraskøy, høyma og utanlands og årlige vil skipa for menningarfondon. Mjölner hever søgnast i årene drømt størst og ørvuse vi utlenske venjaron og løygaron. Omframt av vera mest vinnande flåballsfela i Førjun var Mjölner i fjør fyrsta førska fela og Challenge Cup, og det har vi gåenderslidde. Fyrir godt, drutt og saunande arbeid vil Mjölner tilnett høyren og idrottarfellskaperen 2023. B91. B91 er av sånnon en saunande fellesskaper for alle sandøyna. Her er bæg i bøten og vaksen virkjen, og fleste folk i øytene må i ankorsvegna hava tilknyttet til felai. Hauas B91 fyrst og fremst er kjent for fotbalt, fevner felai her til øysene om flåbalt, håndbalt og futsal. Det sier kanskje neka om saunande mediene er at Hauas folketall i sandøytene lagt, hever B91 korsene li vi og i kappingene til ødlom argengon, bæg i agento og dronjasøyene ved fotbalte. Fyrir sunni og medalja tøytning, fyrir trivna og samanhald i sandøytene, vil B91 tilnevnt høyren og idrottarfellskaperen 2023. Håndballsamband Førja. Håndballsamband Førja hever søgnaste ari av olvara veri ljósmalanum. Og i noen sendingar og samrøver hever allmenningeren finnst innlitt i hugsjoner, virer og strategier til fellanum. Hole og hugbor til tøymon og er knytt at sambanden er å treidalest positiv, ta om førisk evne og målager ræver. Urslitene sier alt. For i mivvisa, kipaja og fram urgåa arbeid via menna førskan håndbalt, vil håndballsamband Førja tilnevnt høyren og idrottarfellskaperen 2023.
Uidrottar felaskaperen 2023 er B1,5. Kan börja. Karl Wittfeldt. Vi är 1,5 årsens fällskapet. Först av ödlund är störst lucka. Ja, jag säger så tusen tack och jag vill tacka ödlund bäg de som har inställt lockon och de som i det har valt om till den bästa fällskapen. Jag får nästan ihåg att tror vi i Bjärnalfjärsanchen tar suttjate och suttjattelsa mynten om Bjärnalfjärs. Kan jag säga det här att om Bjärnalfjärs och den fällskapen som det här var att det är inte vi känt för det? Ja, alltså vi talade det helt otroligt. Bara vara tillnämnt helt vid att vara en seger i sig själv. Och för några år sedan valde vi att säga okra fel tanka och fällskapen. Utrottar för öll allt är allt liv och till det som vi det som marscherna var först och vi och tog alltid det är otroligt gott att vara till en god känsla vi stannar här vi ikväll att vara valt till idrottsfällskapen i 23. Ja, och så hur till att det var ofta snack om att det skulle näck vara eldsaler att snacka driva med till att få en fällskap att rycka ordentligt väl. Kan det vi bli 1,5 och eldsalen och driva med som det här var så. Ja, jag måste säga att vi har otroligt folk som alltid är klara till att hjälpa till. Det är självbåtna. Och ta till självbåtna när kommer vi här så får vi ett eldsalna reisne. Och ta ett här gånger upp i en högre änd så blir det väl till. Jag kommer också lycka om ta börja i 1,5. Ta fick vi en vänligare festival till Andras Mikkelsen och Kristina var kommer som lärare. Och andra säger vi också en ratter idrottar med över kvörste röjter eller dräckor. Och jag minns det säger bara jag vill vara en ratter idrottar med över och ta vidare vid idrottsfällskapet hur nekva säga för han parten eisne att hålla folk till något sånt och gott. Bjärnalfjärs är nu kanske inte det som det hever varit. Det hever också varit idrottsarbrukt och allt så paddlon europeiska fotbollter och förjamästarheter. Bjärnalfjärs är kanske inte något annat nu, men det är eisne mer än bara fotbollter. Ja, alltså vi har bara fotboll och flåboll och här är spalt några andra idrotter som inte är beinledes vid kapping. Men till det inte dolsmål att folk har ju alltid ta fall och tror långt ner. Men vi har en stora vån för framåt nu till nu har vi finns fast samband så vi trycker på en goda framtid. Och här till Sust Karl så blev att han har inte personlig spårning kring det här det är hållt Sust Arne som då Eidstad har varit för att forma det första för och till nu. Kan att du tömmer att blåa vi? Ja, det kommer att jag följer vi till att göra något gott för öll i samtøytene, og jeg merker det eisene til jeg ganske rundt av folk er glede, og til å si at det er fantastisk som det er vi til, sørger for øll kunne være vi til at ikke et eller annet, og til kunne lukke vi i kappingen. Hva vi da vil få, så har vi stedet utrolig gått sammen om det som vi har, og det er lukket som dere kjenner, til en god fellesskap. Karl Wittfeldt og Bjärnalfjärs hjertelig at lukke. Ja, jeg vil en si stor takk for det. Hei. Nekv idrottsarbrukt var då fram i 2023 och i sommarfören var det faktiskt rättliga örst. Tror du inte spyr det? Jag ser avbörelsen klara i och kom till känna till att det var största utåtliga avbörelsen när jag nu har finns och jag måste bara säga tack till dig.
och lära sted. Det är också att man har varit i förståmmar så faj, det som minst faj inte då stretcha till förståmmar och så lekte för att det. Men medan är den så vart så tar också ofta att det är jävla lunch och det är jävla långt efter. Och så hoppas jag också att jag nu tar de 2 maraton och nu ska till den tror jag halta rätt och så hoppas jag att det är klart det blir still där så länge och som bara också alla. Jag tänkte här och det ska bara hålla fram och faktiskt mer med ran hoppa i för 26 28. Men det handlar för att ta switch till 34 timmar som är. Jag tänker mycket bättre än vant av att det är säkert ölen. Alltså jag sett faktiskt färgen och lösen tro. Det var ganska att det var kappen vi mun bort vi en Slovenien och så vi helst att tura jag med. Men så visste jag att man var längt fram. Men det visste jag. Ja, det visste jag inte att det så alltid det är. Alltid inte jag mer på systemet men alltid han att fatta just tror jag det var. Men det är inte för svagt. Jag har och det melda mig till tillmelda mig till OTNB som är den runt fjällen runt om Montblanc som är det som att ofta trailer vilja släppa till. Och annars så ska jag ägna till hästarskapet till Li. Så är det man här alltid nekvar här kappningar skras som man inte känner. Spartatlan i Grekland och Zugspitzen och Bischkenbeinen och ja, att han möjliga spännande kappen runt i världen och är det. Ofta här måste jag synta det börjar på att se australienarna är synt sagt lögnen att det börjar inte för så kommer det upplevas. Ja, här ser vi ett Hadle Holm renna och i 4 timmar. Så det kostar lunch näck du klarar runt i 4 timmar. Jag kunde gott sagt att det är också störst här, men det råkar öll som är här hade sagt att det passar inte, så skulle vi se jag vet inte. I visst du klarar det 9 timmar. 100 000, hur sker det? Men jag ska fortälja dig hur snäckvar kilometer Hadle ram. Han ram 233 422 meter och bara 4 timmar. Det är vilt. Vi færer nu aktor til Tolagen. Takk til vel med det. Og nå så får jeg Skoradal. I think I wanna slow down. Don't know if I'll hold it. And I don't wanna hear a sound. Scared of what the low is. Take me down a notch. I'll roll freely. Don't think you need me then. Get a little out of touch. Think you'll see me, won't you believe me then? Slow down, slow down. Slow down, slow down. Don't even know how to roll. Hit the brakes and leave the gas running. Scared of what you think of me, being less of what I used to be. Yeah. I hope that you know that I'm sick of this, but are you digging this? Please don't let me go, just because I'm scared of letting go of control. Take me down a notch. I'll roll freely. Don't think you need me then. Get a little out of touch. Think you'll see me. Won't you believe me? Think I wanna. I
Ja, hade väl så Anna Sofia skorade hon kunde bära vid stjärnskott och en solstråla. Nu färdar vi nämligen till Aero Hejerslunna och ikväll som tan nutjasta och i Röjne, nämligen Orsens solstråla. Og høyren atla vår unkare Elsal, 20 år og yngre, og i mitt annet en god fyrmynd, hjelpsom og for ånder i fellesskapen å kjenne seg vel. At hanta heiren kommer Hansina Aplek, som øyelig kjent ur kapperomkvarmen, og som i fjør fikk heier Kjell Paul E. Pedersen. Kanskje ser her solstrålar og for Elsal for å få en den høyren og for som Hansina fikk i fjør. Og må tro seg kanskje. Ja, vi skulle tilta. Men skal vi så ikke ta som er i oppskottet? Uitrotta Selstraland 2030. Gia Jonadøtter og Johanna Østerø i Norstano. Gia og Johanna livfellar og spiller håndbøtt ved Genton Fjurstan og i Norstano. Omframt at de skapar godt samanhald i høpenon, då at de særlig vel at få at yngre løygarne kjenner seg vel. Søgnaste 2 årene hadde vi hjelparvenjar til Genton som 90 og 20 år. Til sunt at Genton tømma bedre venja til Gia og Johanna her. Det også alltid skjøter til tørver folk vid dømarabore, at døma, etla selge kantinene. Alltid vi en smøyle. Fyrtåre jævlige hukbor og hjelpsemme vil Gia Jonadøtter og Johanna Østerø tilnevntar høyren Uitrotta Selstraland 2023. Are Frøyason Jensen og bordtennisfellan om Taur. Are lang og øyne av uimynden av bordtennisfellan om Taur og i Taurshavn hevast han bare i 19 år gammal. Av formyndarligan og bonan hot hever han tidsi vi arbeidene som ungdomsvenjare, og han løyser venjaroppgavene til UG. Ari en saunande personer, arbeidarfotler og alltid til røyjar av vøytande hjelpande hånd. For sina saunande meie og sitt jælliga linte vil Are Frøyason Jensen tilnevnder høyren Uitrotta Selstraland 2023. Gunva Frøya Barardøtte Nilsen. Gunva en sånn fyrmynd for ungdommen i Vestmanna. Hon jævlig, saunande og fotla av orsko. Gunva 18 år og spiller av besta linon, første dølt, og vi genton 18 tja vi UIF. Vi sønner latta linte og vinnaravilja hever hun gaua avvarskande lije, og hun gjevst ikkje for en lije der. Hon alltid klar å hjelpa, ta tiltøk, kappingar og distriere. Sama jævliga linte viser hun finløytsen under bygdene her hun venjar. Fyrir sina ståre, smittande orsko og drømmeie vil Gunva Barardøtte Nilsen tilnevnt høyren Uitrotta Selstraland 2023. Uitrotta Selstraland 2023 Gia B. Jonadøtter og Johanna Østerø. Johanna og Gia, hjertelig at lukka. Ja, hvordan det at vinne den her høyren Orsens solstraler? Det størst, jeg svante det. Det størst, stått litt. Jeg må spørre deg, hvordan timer bruker dit i høtlen om vikna? Det vet jeg ikke, nekver. Ja, hvordan helt det du? Det 12. Ja, tid hjelper til i øtla møvelion her vi skilt. Tid venner etter tutsi, da vi gjørst i 3 år. Og det har spalt seg i sepafinalen der, og det er det? Jo, det det. Vi er stolte. Til noe vi tog. Jeg kan spørre til at de tog med gjøre et frivillig arbeid for norsk tid. Selger ikke årsene tid, siden vi domere bor, og så venner de da som gjør tutsi og i minst annet. Det for fellesskapen er så stort litt aldri, altså. For at jeg bruker tog inn i høttene i stedet for å sitte hjemme og gjøre det. Eller skjeg. Ja, hvert er lukket som tar mest stortlige som er? Spela dister og velger det. Nei, da. Bare fellesskapen, hjelp.
Och glädje dig till nästa vikskifte. Ja, det var mega spännande. Nästa vikskifte är nämligen rätteliga spännande. Men tid här var vunnen höjren årsens solstraler en affär hjärtliga till Lucko, Gia och Johanna. Tusen tack för det. Og kvarjon utrottar faknaje så leter utrottar samband förja Heierskjald Paul Pedersen. Det var lete en av Elsal som i et manna minne og asserlian hatt over tant føreskon utrotte. Vidare var bygget två folk sett år av vidkommande som vinner et affär Heierskjald i kvöld. Ta utan at nevna for det Han har vært utrott med altså Løyv, og innanfor samme utrott alt det som jeg har kjent han. Men som yngre rønte han utrott fra Østene, og som jeg skiljer var Østene gøy til det. Så jeg halte han en av typen som gøy til alle utrott. Han har virket innenfor utrotten i mer enn 100 år. Først som vanlig nærmengår, og settene som avlønter, instruktører, samskipere, lileiere, ferreleiere, nevnte limer og formøver i Befela og C-samband. Nu han en sån typ att här som han aktiv för han all in. Ojen och som lägger lui och sal och utrotten. Och jag avgör för vi till att bära utrotten fram och hålla han uppe och bära fram sälja jöknon där trupplotoinar och i 90-talet ta och näck flott fra och överhuvud alltid det minka av lotakaren innanför flera utdragare så blev han vi otröttliga och det gjorde så att det snö utdragning kom och gökt någon där trubbeltöjnar. Det var sagt nu kväll där vi får autogat för Heierskjald Paul Petersen. Det då sannliga neckfolk vi Imson Hatton som skulle till för att en utrottar fällskapar bäge skallmänna och virka. Om man har löt så verur Heierskjölden läten till utrotta vänjaran 2023. Men kvart du runt och veru en god vänjare? Det var nökor utrotta folk och på. God vänjare, vad det är? Jag också i min liv har vi haft barn till vuxen, haft nekva goer. Imiska vänjare. En god vänner för mig är imus i köken mot liv. Det är en på om det är en partnervänner, en ungdomsvänner eller en vänner som jag har haft nu med vuxna liv som professionell ryckare. Särskilt ungdomsåren där var det området att det var pastor av till fällskapen som man var i. För mig är en god vänner en som ser att det läkare och han ser förläggare och tror att sätta åra för att den enstaka läkaren ska bli bättre till och här efter har realistisk krav och förväntningar. En god vänner han tror på det och gör det så saligt. Han samtidigt som han lär skolt i sitt liv som är viktigt. Han hjälper dig räcka till målen och vill det bästa för det. Alltså vill ha sin läkare minnast. För mig snurrar det som att vinna. Men inte att vinna en utlodist eller en unutjodist tjajenton eller dranjon. Nej, det snurrar som att vinna alla i att han som ökar utrotten. Och till områden där man följer att vänjarna går vid det som är vi och att man är autentisk. Att du kan sucha att han är en auktoriteter, han är visioner, att du kan sätta krav, han kan sätta rammer. Men han kan östna, han är östna ett människa som man kan relatera till. Och det är människor i världen, gänga efter. Oj. Vänja starten. Han tog reisen att få det vänja stottliga och få kappning stottliga men samståndet behåller en viss seriositet. Ja, en god vänja han är då väl att sätta sig in i den processen och ta stöd när man är i och ta gång när man är i köknen och välja kaffeprocess man är behov för att behandla för att röka till mål när man
man är igång för att arbeta framåt. Jag hade ett öle område sälja nu om det är att vänner är väl för socialt och då finna att rätt balansen mellan att mellan det professionella och så det sociala. Hur så svärst kan det vara att vara vänjare hvis vi omsöknar inte rotla in att han har sig här går Ryan för häson hem så vet det inte kvärt. Man ska ju bara möta upp och vara nog så nek. Nej, det är sannligen nek vänjare kring landet som har gjort ett fantastiskt arbete i nekvar och nu kommer det till Hejerslönna som häver vi årsens utåtarvänjare 2023 gera. Och att hanta Hejeren kommer Eivor Klackstein, Mivadlare Tjakaui og landslidsspelare og kvinnelandslinjen. Og her er det de som i oppskottet at vinna. Uitrottavennjaren 2023. Feien Vong og i havnar badmintonfella. Ongen ivir at Vong en velomtøkt vennjare. Det sast av bøylisten til havnar badmintonfella som bæra lunchast. Vong hever mekna skapet en særligan avhva for badminton i førjon vid sånn fjellbrøtte og stortlig vennjigon. Han en gau firmynd ta gaua vennjing og halsegauan lustel rævur, men øysene ta det kjem til tøytningen av gauan samanhalde. Vong legger somløs dette å lære nutjar vennjarar opp. For så større arbeid og sånne avhaldande positive avskan av badminton i førjon vil Feien Vong tilnevnder høyren og utråttavennjaren 2023. Her Siska og i Kvirlønnen. Her man helst for uimenden av Fratsen og utrått i førjon. Han nærlagter og legger selv sammen ekva orsko og i vennjaraløykloten. Han tog vel å møte dem unge her det Her virer at uikarner imisker, og de slipper mennast i frie, og det bedre enn søgnast, så har de vunnet, hos de ikke slipper på sigerspatlen. Samma hvordan vekkri kikka seg sast herre at hørspreit, her han utrøytelige hever vant, kvøykt og motivera uteljande fratsar uikarer. For sitt nærlagne, utne og sunne trøytelige vennjaregjerning, fratsen utrått i at frema, vil herre Siska tilnevnter høyren utråtta vennjaren 2023. Sarita Kristina Hansen. Sarita en av uimenten i førskon kapprøret. Senast i årene hever hun vid stauron utne vant rekvarar bæg i førska kapprørebaten og i innerrøret. Hon vet just hvordan hun skal stimpra og menna til unge. Hon dora seta tøymon høskande mal og støv og det hjelpa tøymon at gjeras betre. Korsene kommer utråtta gleden fremst, og som vennjare legger Sarita dent og menna et omkvarve her samanhalt og glede vi utråttnon i middeplen. For ta store orsko tøy som hun legger i vennja førska rekvarar, vil Sarita Kristina Hansen tilnevnt høyren og utråtta vennjaren 2023. Uitrotta vennjaren 2023 herre Siska. Her Siska, hjertelig til lukko. Takk. Du börjar i självor som ukkare, men hever en nekvar at rondene vil vennjere. Hva det som driver verset? Det att söka sig unga mennast. De kommer in, de har drömmar, de vill näka och kunna hjälpa dem vi och nå sina mål och lofta dem och ge dem en god upplevelse i idrotten. Ja, hvordan det at søka at ha ukkerne få gode opplevelser og søka de mennast? Det är fantastiskt. Det tog mig gjort det. Det är man får parst av alla som succéer och sånt det här. Och alla de upplevelser det här. Man släpper att vara vid att sätta mål och nå som målen. Men det som ukkar fra sånn utrått, det her var nok så her treiter i mån til nek måneder. Tid vennja ute så å si og i øtlom vekk. Det sjokk til man lykkes med å si eller ikke bare atter og sovna? Jo, alltså det ångte man som trött om man för tillvänjning, men tar man så kämpel vänjning och upplever unga atter så det är skjoltan
och i varje läge med mat. Det är typiskt man får orska av det. Det stort lite och man upplittar av att vänja en sån. Du hever där något där vitan innan vad ska till för att männa i mus kroppslig om det ska vara att hoppa hackre för att skjuta jag steg i fer och så framvägs. Kvart är det lika som vi fysiologin och det kroppsliga som är så avhåverst. Alltså fast idrotten är förplatt man faktiskt kallar för frumidrott i början. Det är det grundläggande rörelserna som man faktiskt kan bruka innanför alla idrott. Du ska ränna, du ska lepa, du ska kasta och det är när man kan bruka alla möjliga sen och faktiskt i nästan alla idrotter. Jag vet inte hur det är därst men andra kan bruka det i alla flesta idrotter och det är alltid väldigt spännande att uppleva det. Samtidigt är det rörelsemönstren i öjlig imisk. Nu är jag vänjer, jag har valt att vänja ödlen gröna, jag vill inte missa näkran jag har stått någon som man säger. Och att skulle lära att bäja mäla och göra mellom alla axar och imisk rörselmönster, imisk orskesystem. Alltså det är ståtligt att skulle... Jag vill pressa dem maximalt kvann det, men det är ordentligt ståtligt. Jag kan nämna att här för folk som har med soften och tar man ut här att det här han har inte bara med ukare från som idrotten. Han öjer också en sån lojklot och i framgången som har varit i handbollen. Hur sker det? Det har vi då. Jag har arbetat sen under handboll, det har vi, men det här var några omröstningar så jag rör göra min part. Ja, det är stort att släppa att göra i minst andra ösna. Alltså att vi är i ötlån i ränning och i långtarlopp och trostök och det är ordentligt stort. Det är så stort att ta in och göra utråder till tillgång ner en annan och här är tankar, är söver, andra kulturer och jag kom in i det att jag med och snölla nek. Till alla så är det hur snack år att hålla fram som vänner. Ja, du är så sucha hur skulle stäcka. Nej, det gör vi helt dårs. Här är ska en affär hjärtaliga till Lokko. Tack för det. 35 Aron Sojane var det Ochalaitsner i Färjön och allt de som upplevde där minnast och Eva vi stora glädje efter och själva Ochalaitsner. Utsatta Champan Färja hever arbetat länge vid att få Ochalaitsner hem till Färjar efter och i sommar etnästa Loxens till Ochalaitsner vara nämligen i Färjön i 2022. Ja, det är spännande att få Ochalaitsner efter, men det som får hända nu till ösner rättliga spännande. Det är en särskild löta som jag har glätt med nog så till. Och i 1991 då Ochalaitsner var här var en Ochalaika sangur som en särskild röd sang. Men den röden hon slöknade tyvärr ut 2018. Men vi har funnit sangen framåt och att synka stora hitte här var vi finner Kristina Berensen, dotter Alex Berensen. Så här kommer Färjar framma vid Kristina Berensen. Välkommen till Akara Färjaland. Vägen till idrott och gammal. Knyta vi samman vinnarband. Fyll just och idrotten samman. Börja framåt och idrotten vill. Samman så stannar vi still. Börja framåt och idrotten vill. Samman stannar vi still. När ungdomar röjnar sig mamma och de mannen ätla som liv mode
Kanskje det vart ja stånd mot stånd Eit mer av vøkon og i frie Börja framma og ut av det ben Saman så standa vi steg Börja framma og ut av det ben Saman standa vi steg Om den är saunast till ett godist och i drottar anden ur hjärtat Ligan vi känner sig still och i drottar solen i natt Börja framma och ut av det ben Saman så stannar vi still Börja framma och ut av det ben Saman stannar vi still Wow. Vær så cool og rørende og alt det sen. Ja, tjeven jeg med hånda seg. Hva skal vi si om oss draktene? Altså, retro jag vill oavsett det shit. Jag vet inte om jag lov att sätta här. Jo, jag du kan se det. Och jag vet att Kristina vill göra så drakna moderna hjärtor. Håvason är 35 år. Det går över Kristina. Hon är alltid vid på allt. Och då är spurt henne först att vara sankren. Men så var det han att drakten. Hon bara, pojna dig. Det är cool. Det tar vi med. Det kan gott vara att hatta vi det som är inne nu. Vi har kvarfattat rottlat handbollen vidare till utsättarsambandet och marsnaverdelterna här. Men det nå en affär såleis vi utrådte ens og vi løyvenon, og det såleis at eisne utrådteren han misser. 31. august i fjør andeist Erhard Ness, fyrvirrande USF forsette. Erhard Ness ur Kvalpa hei stevna tøytning for førskan utrådt. Og i 50 og 60 årenon var han formøver i Havna Rørarfella, og et skift i øysne formøver i Tausanar utrådtara. Og i 1922 var Erhard Ness valdur i nevndena til utrådtarsambandet Førja, her han seg til 1988. Det var i hans forsetaskøy at Lunnar var lagt under til nutja bygna i USF, som vi kjenner han i det. Hetta var samstunds og en tøy, her størst arbeid var lagt i å vinna førskon utrådte alt kjøva limaskap. Vi her som fav og åren løser vi fri i ved minne om Erhard Ness, fyrvirrande USF forsetta.
Vi færa nu til fjorda handarna i kvöld, og det Uitrotta Eldsalen 2023. Katrin Dagbjørstøtter, fyrrande svimjare, og har vunnet en ørgrinn av høyersmesjon, kommer at handa, og henne kjenner vi et øyne mittel Anna fra Para-OL, her hun øyne har vunnet flere høyersmesjon. Men nå slipper vi fram at kunnkjera hver verur Uitrotta Eldsalen, så får vi lykke å sutja teg som i oppskottet. Uitrotta Eldsalen 2023. Eitis Lentersen, tvørere bøltfella. Eitis vi i Øtlund og alltid i sving. Hon stender vi etgang og mersa sølene til dister, i kaffesølene, varstar laukar opp og arn dist, og etter vending, hon kipar for fotballskolen, sanna pening inn til felei, vi øtno danse, basare og tombola, og sitter kvart sondekvöld og leser tøl opp i online bingo. Eitis sier omgande nøy, heldre ikke oppgaver som ligger utanfor henne og øtje. Jali hukkboren til Eitis smittar beia nevndarlimer og hjelparfolk i felanon, og gjør sivna en gauan. For så jævliga linde, større hjelpsemme og tøytningar mikla arbeid i TP, vil Eitis i Lentersen tilnevnt høyren Uitrotta Eldsalen 2023. Jon Brekke, havnar tennisfella. Jon Brekke brenner av sonnon for tennis. Søgnaste mange årene har vi Jon, sammen vi Øron Eldsalen, arbeidt for at utvida tennisuttrottene bedre karmar og tidsi stig til reglelige tennisvendinger begge ute og innadora. Medvisa arbeidet hever stauran tøytning for det spyrande tennisomkvarvet som nu i Gondadal. Hattarpunktet av utrøttelig arbeidet noen vær, ta i nukja tennishuset ved tidsi nusle i sommar. For sitt megnar arbeid for tennis i Førjon vil Jon Brekko tilnevnder høyren Uitrotta Eldsalen 2023. Jan Johansen, flåpesfella i Drotter. Jan Johansen i Stauramon, Gjersta og i flåpesfellanon Drotte. Høyast han ongal hever spalt flåpelt, hever han største verja ötlomposten i fellanon. Han hever hjelparfolk, nevndarlimer, kassamostare og venjare. Han skipar for kappingon og trunardøvon, stoelstiltøkon og rødger sosiale milaner til fellanon. Han skaffar stolar og bækar en køk til dister. Han ui naskvar, ute som heima, og sjalt om han stund under ønsamadler, smægis han ikke borster, men heipar at rått, atlantisten av tamp. For så ståra og utrøytelige arbeid, bæg for utrotten og trivnaien, tja bøtnon og vaksnon i trotte, vil Jan Johansen tilnevnder høyren Uitrotta Eldsalen 2023. Uitrotta Eldsalen 2023 Eitis Lentersen. Det ska si du nu. Jag har nästan nog att säga bingo. Ja, bingo. Allt för TP. Ja, du finns ju den höjden som Orsens eldsal och till onkersväkta som man kan vinna och täpa uträtt, men om man en eldsal till det vet inte, det är helt sermest vet du. Det kan också om att få en sån höjer från uträttarfärgen. Alltså jag måste bara säga att det är helt fantastiskt och alltså jag också inte om det själv aktion till daglåt att jag är några mer några andra aktion och Arne Fyrre och allt det där, men alltså det är alltid vi glädje att jag gör allt för TP. Och jag vill säga är det för TP att just det är Ja, det är verkligen för TP alltså. Och jag nog gå folk runt om mig och skjera takknemlig for de som har installat medletar her. Det er ikke vant. Så jeg har alltid, ja, det er helt utroligt og godt. Ja, vi må tacka fætter i en och vi ganska fætter drive med och annat. Det är till bingo. Du stände för TP
bingo. Du måste förklara vad det är och så måste vi reka folk till så TP kan köpa några spelare. Akkurat. Aktion, det var corona. Det var corona som är helt nöjt och som så att ankor fann på att det att det skulle ha TP online bingo. Jag alltid det var app som gynnte vi tog och så tar jag åker aktion under vi tog eller i work vad man ska säga. Så att åker här var det först söndag kväll klockan 8 och man kan köpa bingoblockarna alla ständigt och är online. Och det är online och det är gåvinningar och allt det där så det är ordentligt gott. Ja, vi pröva det. Får inte. Ja. Tar man ner en eldsal så är det en eller annan driv med och hon kan inte jag vill säga hon kan inte köpas. Tar man en eldsal så mata vara tuito damer att det som du just vad är driv med det? Ja, jag vet inte aktion alltså jag har varit en part av det sen en affär i på 15 år där min dröncher spelade fotboll. Och så kom man aktion in nämnderna och fotbollsskola och allt det där och alltså jag har alltid det är bara ordentligt gott att vara en pastor av dem och jag har nog av folk runt om mig och ja, vi dömde ordentligt gott att vara en pastor av dem som skippar för utländska TP och vara UTP. Då hade vi ett beeinalfärser uppe som fällskapen, en fälla som det var kanske inte såna storhetstoj akkurat nu. Det är inte det samma vi TP då då ångar du motfallen. Nej, det har alltid inte. Nej, jag har alltid det är ordentligt gott. Självan det är det kjell, det är inte vinna, eller att jag för nyer, förställt och allt det där. Men, och man bara halt då aktion. Alltså, man kan inte bara aktion. Sätta sig ner, nej, att det går inte mer. Alltså. Nej, och nu är Gittle kommit hem, så nu är det. Det är fantastiskt, va? Det är ordentligt gott, ja. Det är hjärtligt att lukka vi här någon som Orsens eldsal. Ja, tack för det. Ja. Och ta TP Bingo ska ha stolar så kunde det nästan rockna ut att ett tilltag som heter här Shonlight som har stolar och flotta stolar. Morgon klockan 8. Ja. Antal lösningen är så färdig kring landet nu. Vi tar var eisen några stolar där som alla säger att släppa fram av och från flera de stannar från vi här och boja ett lösningar blocken ska rotla så här är några flotta stolar för till ett flott tilltag och glöm inte en TP Bingo i andra kväll. Stolar och utsätta faknaden här var Smirline SMS Runaviga kommuna Paul Hansen MPM og Atlantic Airways. Nu är färden om man av gulviator och mittlen och skårnar i kväll och här är gott Louis och jag sitter med mitteln nekvar elsaler. Här känns Roin, Thomas Jon Brecko. Tennis. Är det här en utåtagrön som är på ett och bättre? Ja, det må man säga. Jag vill säga så igen 2016 då en nutch nämnt kom till 600 mål så det inte på ett och bättre så igen. Kvar man finns något underland som tål förske vävlösna Josmaster och nu fällashus. Så nu narskast vi allt vid det alla 200 lim som spelar tennis. Och det är det bästa närgåt så på en packa på ett och bättre. Ja, hicka så och det huset som det där finns. Släppa ditt under brus och allt att skifta kläder. Ja, till berg AVS och under brus. Så det är nutchar omstöver och en annan som ständer här och sen Elsal och i Klaxvik Thomas Lervik. Tid är ju uppskott i kväll av en Årsens utåtnamn. KI männen alltså. Men kvar är det då? Jag tar lente för en lötsjön i Vavnon. Tar kör av vi har en Portugal till där och vänliga lev knappt som det är så tar vi buss av en Klaxskar. Är så säker på att det har varit? Ja, det är nästan säker på att vi har så mycket samband med det så jo, vi har en gåva dam som styr dem så vi hon kör där så vi nu jag vänner tar hem så tycker vi att det här finns jag tror det gott brud. Och det är alltid fantastiskt att vi har möjligheten att sända där till en sån vänliga lev och särskilt kavan som vi i förrän systemet. 2023 har varit ett helt fantastiskt år för K och vad ska vi vänta av 2024?
Ja, vi har alla sagt att tråken gång upp där så det är stor kröd och självar och vi vånar till att allt för viktigast och fettla rätt så vi samt framvis kunna vara här uppe som det är ordentligt stort att vara som vi plejer säga det. Ja, ta gånger bort upp efter tja rättliga nekvon utåt av grönon och det är bara glädligt och vi gläder oss självande till 2024. Vi har hanta 4 heierslöner här till och det är runt 70 efter. Vi är nu kommet till en av de helt spännande till nämligen Orsens stjärneskåd. Och det är Högne Davasson Konoi som vi känner från Taekwondo som kommer att hanta. Han och Taekwondo-fället finner nämligen heieren som Orsens fällskaper för en nøkron Aron Sojane. Och detta är det som är i uppskottet. Uitrotta stjärneskådet 2023. Jonas Gunnarsson Isaksen. Og i juli rann Jonas undan ötlun av 8-løyknon i Guernsey og vann gull av 200 og 400 metron og rann seg inn i tilviskene til føringen. Lange øymanna 17 megna i han bær 16 år gammal at gjerst Europamostare for U20 vid togene 45,46 sekund. Jonas har vust at han er fysikken, evnene og strusviljan at vinna av haksta stig. For sin særlige evne og framurgående urslit og i alt kjøva kappingon vil Jonas Gunnarsson Isaksen tilnevnder høyren og utrotta stjøteskådet 2023. Rakel Brattaløy Tinskær. Og i 2023 vann Rakel Brattaløy Tinskær sær av Olivara alt kjøva djøknobråd innan røyutrott. Urslitene var sera gau og til evnene kjær Rakel løysene. Rakel og hesteren Silas gjør det med til anna barst til DM i sommar og vunnet gull. 17 gikk løgn til HM i gongeløven. Hevast dette vært høyre første røynd i HM, mekna til å ruja seg til silver i finalen for ung. For sinne gode evne er vanlige årreie, og sinne sera gode alt kjøy urslit, vil Rakel Brattaløy Tinskær tilnevnt høyren og i trotta stjøtneskåtet 2023. Og nøytjan lastlig i håndbøltet Kjamonnen. Og i sommar lottok og nøytjan lastlig i håndbøltet og i HM-evntaspelen i Kroatia, her tar med til anna vunno av håndbøltskjøvnen Torslande og Sverige, og her tar måtte lota vi bare øyne male og i fjøringsfinalene. Avrik og urslit til og nøytjan lastlignen hever her til Tritjataimon og et 5. plass av styrkeslistanen til europeiske håndbøltsamgångene. Fyrir evne, akruttne og utrolig en vinnaravilja vil og nøytjan landslig i håndbøltet til Monnon tilnevnt høyren og i trotta stjøtneskåtet 2023. Uidrottar stjøttenskåde 2023 er Jonas Gunnarsson Isaksen. Jonas Gunnarsson Isaksen, hjertelig et lukka. Tusen takk for det. 2023 har vært et øyelig godt år til her. Hvordan vil du selv løse det? Hvis man kan säga perfekt, alltså nu började vi 8-lögon, här vann man så 2 guldmedaljer och så direkta till Jerusalem att renna i 8 grader till. Och så är det vinna EM till fantastiskt. Jeg lærte meg lukka vise folk hvordan stor framgång nu være. Tui at i juni tar rann Jonas 400 meter opp av 24,4 sekund, og i juli var tuien 46,02, og til EM og i måned 17, ja, ta var tuien 45,46. Ja. Jonas, hva er det som hett? Hvor er manager være så kjøtt? Det var till Öjalager så samman är var en framför man så. När man först match med Öjalager kan man inte få tappa så det var en vilja att släppa via Öjalager och så vänder man så 100 meter så man där man frame så är det bara blå vi var vi har pressa och så långt går man att nå vet man är man för till EM och tar det sin hacker stöjen Öjalager och talar man om ice nummer 2 ta man visste för jag vinner så ska det renna sin shot där och så
Det var en øyelig vilje som gjør det kom första mål. Och en öjlig vilje. Lät och lika sucha att andra av vänner någon chat här ser runt det och en renne felaje. Jonas måste han gör akkurat som vi säger. Det har han alltid gjort. Så han möter upp till vändning och han kutar sig till det sista och han alltså ja. Han dreps nästan på vändning. Han kan färra vänje ut här som krakna väntan. Alltså han är väl hemstöje. Han är liksom en ranglista som nummer 8 i världen just alltra av 400 meter och ja, här är faktiskt inte bättre än han ser alltra på nu. För mötte han bara upp och gjort det som han skulle göra. Nu är det en helt annan seriositet i det, alltså rent hur han inlever i vändningarna, vad för slävning gör och kvitcher av detta sådana. Jag tycker att han har drömmar om att släppa till lunchleger och ja, vad han som ska för vuxen och tror inte i om han blir vis som han gör nu så släpper han här till. Han kan komma helt till topps alltså det är en kyrste. Alltså vi han inte skatter och hänger i alltså så inte bara fjärsas kon vad som man gör nu så kommer man längt alltså. Jonas, hvis du ikke bare fjæses ved konefolket, så kan du komme lengt. Kan du konefolk overrekke at du er framgång? Nej, det är alldeles slett inte. Hon fitta lugga? Det är jävla fint. Ja. 2024 var minst lika spännande för det som 2023. Du är nu Europamästare 24 aldersbølgen. Det var så bare stasjonen gammal. Og i sommar og i august, da gang så la jeg til Lima og i byrå her der verur hømsmøsterakapping, og da var ikke at du atlet der å vinne. Hvordan verur vendingen fram til august? Ta hon nog hör. Det är när man hör så vill ha en i tanken till kvar vändning och man också om hinnar som vänja sig fram till det och man ska bara vara bättre inne. Så tack glömmer till. Hur då vill ju vart det? Ja, till imorgon. Hicka such. Till ja, hur intensivt är det fram till august? Och nu är det ju vänjar så nu bestämmer jag vändningarna men jag kan lova för över här. Till alla sjust kvar är och tuna framtida mål innan renningarna. Nu i år vill det att vinna HM och så vill det så till HM för vuxen och så vill det OL och så finner man där kan man göra något där. Så vill det OL, ha? Kan vana vid alla bäst och ett nå vet du och en annan för hjärtligt lucka. Tusen tack för det. Ja, det fotelfer av Jonas visst nok bæge og rennebreitene og utenfor rennebreitene. Det er reisende fotelfer av nå, så hold fast til nå kommer tvær klaksøystranger skudfotler og i adrenaline. Det er foran dem at det framfører leie DNA, det er ikke vel mot adrenalin! Det kommer nærre For et han står i herre Jeg setter mine spår Loven noen i mine år Si meg okkur skøft og jeg skal atta til Ja, si meg okkur skøft Du er splinter til du har ikke seg Snakk nu jeg se og hekka meg Og en tamer, og en støtta Si meg kvart du jeg skal være Du er splinter til du har ikke seg Snakk nu jeg se og hekka meg Jeg veit som det nå i munnen blåen Jeg slaget tøyne med Transekkan og mine fett Jeg etta Louis han kan ikke se Jeg tår det til å fylja meg
Sars du fram min sjön, tydligt ganska mera dum. Färdig där i det mina väg. Huxa du mer. Du har splinter to the watches side. Släpp mig och se och hicka bang. Ein tamer, ein stjärna, se mig för du är skaldera. Du har splinter to the watches side. Släpp mig och se och hicka bang. Vet, som det är now i munnen blåa. Det är now i munnen blåa. Ja, gott Loivoi. Ja, det ska jag halta vi. Vi har två höjrar efter att hanta och i kväll och han vet nu är att komma till. En höjr som vill läten fölke som jag drutt aramal har viska för idrotten någon. Nutje folk hava finche hentan heiren i fjörvarta han sina upplägg som vi såg i apatlen här för i kväll. Att hentan höjr kommer Kerstin Laxafass, starsnända limor i USF. Men åren har fra kunskira neka, så færa vi attor til boar herranar som vi så fyrir i kvöld, gjeva nøkker hint om hver den nutje høyrslimren Han har just ometerlig nekv. Han har brukt nekv orsko og tøy. Jag hade han har allt att säga. Jag hade det han och en annan som har både jöknon otroligt och jöknon alla sjöarna. Det är ometerlig nekva 1000 timmar som han har lagt för dagen. Och minst till olönt och amatörstig. Han är uppe i höjren tog att han har mest som alltså ett liv brukt en ofärtliga nekva tog till ända idrotten. Han har haft 100% stora tutning. Och jag helt visar i att vi inte haft vidkommande så har det inte stått så väl till som det är där. Heijersjæl Paul E. Petersen 2023 vil late til Jan Gunther. Ja, start to av krossen Jan. Hetta vel, du må vel være ærgen av å få en slukan heier. Det er tutje folk som har finnet det heiskjelle. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är omgått också om att få nära som helst för det utåtarbeid som jag har gjort.
Men du ärren av att få det alla va? Ja, det är alltid ett heraklapp så att det kommer något sant. Ja. Jan, vær fortalt om det at hvis det ikke vær for det, så det en spørning om hver Joto överhöver heie være. Kjenner du det atter og tog at du var vidt til å begynne da? Ja, alltså vi var tre fel innanför det första 3-4 år. Så datt Klaksvik i 9-4 och så 2. Och det var faktiskt flera år vi var bara 2 fel. Men sånta männer och vi drar inte hänga i och nu då så Klaksvik kommer åter och så är det bara utvecklas härifrån. Nu det nu har det kvar öra gott så att de är för så. Men ända ner i början och världen är inte en knorslåt kan minnas så för att du första tog in i också omstöver och allt möjligt annat. Ja, det var vi var ju ute i Fimlegahöllen så skolan forskjelliga ställen. Och det var inte någon knorslåt, det var spännande, det var stottligt och vi lärde en rykve. Kvui hever du hinge ui akkurat Joto i Ötlesen och Arnen här? Vad gör det för det? Alltså Joto, det är en sån äkta filosofi, alltså. Kvar och ja, det är japanskt och allt det där. Man röjnar vara hamplig mot konören. Så att man bänkar kon annan också väl. Så är det vi så bokar man tacka för att han har. Det är att man så väl. Och här då åkte i Finche och i Gasarion bänk, men så är kanske inte ringt att resa sig upp och tacka för det. Nej, det har du ringt att resa upp att men alltid hjälpt upp att. Man släpper sig lite så långt jag måste. Nej. Så blir man blaggar ut. Joto till det som det är blivit i det svarta till själva nu då är att en lot då gick ju från Joto och flott så nog snägt till den där. Ja, det är det. Alltså Joto har utvecklats över 3 år som är vi och det var 8-4 i kast nu är det så några år sedan. Det utvecklas och ja, man känner allt det här. I var inte irriterad på kajta. Internationella judo-förbund. Det är brött regler att ta in. Jag klarar inte för att jag vill så ustas. Så var hett inte löst och så var hatta löst och står man här mot nu. Fan kvärta nu. Men okej, det lär man leva i. Fint ut. Du, här till sist, Jan, Kat för att få en sån hajer nu som du säger nu har du trackat ut fet atter men är det något som du kan ta vidare vill se hem och glädjas om att du nu blev en hejraver för det allt det som du har lagt i Joto idrottna. Jo, alltså det är tacksam för det är men spårningen är om det inte är en hooker som kastar som in och så röna dreja mig in att Så du har inte slivren. Inte så snart. Man ska aldrig se allt, va? Man ska aldrig se allt. Ja, vi har snart vi för att säga Jan Gutter hjärtligt till lucka vi är flotta Paul Petersens här i Kjellnon. Tack för det. Okej, tack då bara hacka. Vi har i kvöld hørst om og fagna tøymon elsalon som kring landet og okkara fremste utgjøtterfolk. Men hvordan høtte okkara beste utgjøtterfolk klara seg hvis de skulle gjørst en helt utgjøttergrønn, en utgjøttergrønn som ikke tåre ekna? Vi setter førermesteren i Ampos Filmleitje, førermesteren i Darst, og så 2 mån som har vunnet en ørgrunne av FM Gotland i Joto og i fotballtestevne, så jeg setter seg på Arøyna og idrottene Tjøkførjen Øron. Ja, nu får vi vite at kjøtt på mal. Vi skulle rekke igjen den rundt den kjøtt på hjørnet. Og Bøltsen han skal lytte ved Trudjamedlen i Håbaslinjen. Ja? Og nå skal vi se deg om hvordan man gjør. Så kan Oha. Där står han.
Nästan. Gå. Ska vi sitta där bullseye uppe i hjörnet? Här uppe i hjörnet. Det som vi får pröva det är att veta om de klarar att räka mitten av skivan bullseye, ytla den gröna bull. Och man tar bullen, hör ensamma, enkelt, det näka som man ska huxa om så är det bara att kasta armen bein fram. Okej, cirka så jag ser. Här. Ja. Yes. Ska bra. Det är skivna. Ja, det var släckväck alltså. Åh! Shit, det var bullarna, det visste jag inte alltså. Ska jag kontrakt vet jag. Liv i Finnmarken. Ja, det var det. Det var Finnmarken igen. Börja checka här. Yes. Ja. Kan jeg et hopp på en avvending av 2 beina? Shit. All right. Hoppa. Altså bare ikke klare beina. Ja. Hör det. Vent. Hör. Shit, alltså. Du briljerar här alltså. Okej. Ja, det var gott. Så. Nej, jag tar ju inte. Fuck. Lite att ta. Bara ta. Yes. Ja, så var det bättre bra. Ja, jeg kan nu. Kan nu. Och så hoppar ni. Smock. Det är privat, så vet jag. Du skal til venstre. Fuck. Ja, gott. Johan. Hej dit. Vi får ut att pröva att göra det Joton. Det är en som sommarrinkor. Och det är så som man skumpar hin ut. Ska vi göra? Yes. Ja. Ja, kom. Sommar där nu. Ta på er av händerna ner här. Du är när vi börjar. När vi börjar, ja. Okej. Nej. Tar inte motor. Det är klart. Det är bra. Nej. Super, tack för det här. Så jag det så snart. Ja, här såg det en stutta version av här som tilltags någon till vi har några fraklipp som vi kommer lägga ut i fotlar långt på YouTube vis det är så läs att ta klara hus ett långt det är det nämligen runt en show Norsting Araka Bullseye. Det tror jag det så inte allt för elegant ut som filmlaga bidan. Nej, det har alltid vi kunde öliga kött sämjast om. Men nu är vi och jag hållt vi att norskast ända någon av utsotarfakna någon 2023. Men vi har en höjer efter. Och detta är han höjerslönnen som är vant att flest utsotarfolk gärna vill vinna. Jag hade mycket minnas näka år här att tror ju någon har var så uppborre att vinna som häsafer. Det är till att börja en vinnare. Här var ötla uppborda. Och att hanta den här höjren verda förjan Lökmaver Axel V. Johansen. Men när vi kommer här till så är det ett litet brott vi Timon som är i uppskottet. Uitrotta navnet 2023. Jonas Gunnarsson Isaksen. Jonas hever verilig gjort seg i 2023. Av Archerløyken i Guernsey lei han alla motstøv at seg og vann gull og i bægi 200 metron og 400 metron. Men Jonas Bregveit har kjøkt at Urslit i Archerløyken ikke var heppne. Han slå av sånnon navnsut fast ta han gjørtest Europamorstare 4-20 vid tøyene 45,6 sekund, bæra 16 år gammal.
För sin avbära flott och avrik blir Jonas Gunnarsson Isaksen tillnämnder höjren och idrottanavnet 2023. A-landsliget tja Monnon i håndbölte. A-landsliget tja Monnon vann seg plass i EM-endaspelen i januar 2024. Hetta fyrst og fer og førest li hever rådtjøen til endaspelen. At et førest A-landslig kan vinna seg et endaspel vær for bare faun arnsujane pura og hoksande, og hetta sommerløys en anmenning tøytningen av å sette seg høymal og sutja møvleikar heldur enn foringar. For i utrolige og søvelige averagene vil A-landslig håndbølte tilnevnt høyeren og idrottanavnet 2023. KUI besta li tja Monnon. Vi maler at han arbeider megna i KUI som fyrsta før skal li nekrandøy a spela seg i bølkaspillet og i europeiskar kapping, Conference League. Omframt gå og alt sjå urslitene hev KUI blir klart besta lije og i landskapingene. Fyrir tar fram urgåa spel og urslit vir besta lije tja Monnon i KUI tilnevnt høyeren og idrottanavnet 2023. Idrottanavnet 2023 A-landsliget tja Monnon i håndbolten. Hjertelig til lukka til døll. Her stender altså bare en spelare og A-landslinjen. Men det altså tog at alle hinner har det som vikskifte og tar byggva alle utenlands. Så etter jeg bare spør, Isak, når skal du ha landet og spille håndbolt? For neste år til Sverige å spille. Yes, så skal det være. Og kanskje lukka for jeg presenterer deg som stander. Han Isak Vetesbøl, han begge og ungdomslandsligen, han var Florida landsligen, og i 2023 var han begge og Nujjan og Orange-landsligen og A-landsligen. Og hette Julian Johansen, hjelpbarvengjere til A-landsligen, og så har vi Marsk Marsheim, han fra HSF, Utrotta Stjore, og her Jonsson Nilsen, som liløyere. Og Mars, jeg kunne lykke å sammen av spørsmålet, hvordan det neste av stand til? Du vil mye rågan til å vinne det? Jo, det selvfølgelig fantastisk, altså at vinde årets idrætsnavn stort, men jeg vil også sige, at der rigtig mange, som fortjener det, også mange som står bag ved det her, som ikke bare os, i hvert fald ikke bare os 4, der står her, men heller ikke bare os, der var til EM. Der rigtig mange i klubberne i dagligdagen, som fortjener en del af det her. Stor mål var sett av sinne, som har gjort her, at A-landsliget i håndbolten spalte seg til første endaspillet for et føreslig nærkrandøy. Vi skulle nå søtja en søvegang fram til avgjørende løtene, da vi alle bojer omførger høtt og spalte bojer til endaspillet. Og vi kunne ikke lette være vi nå til akkurat det å være at jeg og Løydebrot i Berlin vi. Lett oss søtja. 2023 har vært et helt særligt år i håndbolten. Vi nu i en vaksrar tog i första håndbolten, og jeg tykker at vi innan 5 år har eisende smalt og konvojer til et enda spil i okra ungdomslandslinjen. Og så vær. Longo 3-årsøttene spalte førjer seg til første endaspillet Nekrandoy. Sujan tå, her var ungdomslandslinjen i Førjøen spalt seg til Nutsjo endaspøl, vi tøymon som vera i sommer, bæge ved kvinnon og månnen. Tor, som i det i stora månmynda A-landslinjen, jo heserspelare, og Tor, som i 2016 spalte håndbølten til sin første endaspel. Og i mars og april i 2023 var det avgjørende distiner,
som kunde trycka säte och i första endaspelno för i Alandsli. Först vunno följer av Rumänien. Och så igen av Ukraina. Allt skal avgöras nu tar nästa minuterna. EM-lagna måtte följa bojetter efter sista disto i undergappingsnäm. Jag får veta nu i öron att EHF över borta och hemmasyn att följa skulle till EM nästa år. Så var det lättare för att snacka det. Nå så vara där låten alla smutter av bojetter ända i stövna. Och det är känsloborren, det är känsloborren. Det var fantastiskt. Det är kæmpe stort, men ja, nu må vi ju sikre mod nymål. Faroe Island. Och lötna i Berlin, ja, henne minnas vid öll. 30 sekunder. Det gör det, men där är Pauli Jakobsen. De må rätt i angrepp. Paulsen, smart passning. Royberg Hansen. Aj, ska det ske det samme som skedde mellom Reinkin. Ikke sant! Nei, du ser igjen! Og så blåser dommerne! Er det dommeskandale på gang her? Færøyene hadde jo ballen! Hvorfor blåser de? Følg med! Dette er øyeblikket! Og så er de i full jubel! Færøyene! Se på dette her! Et øyeblikk for evigheten! For historiebøkene! Noe av det mest sinnssyke vi har sett på en håndballbane. Verdens minste håndballnasjon slår tilbake og spiller uavgjort mot Norge. Ja, Jonker, jag ska klappa för dem. Jan German ser pant ner och jag har Skottland challer då för drönande över här distan mot norra och Sverige så där om att Ja, jag ser akkurat vi marska. Det är för kulta kursningar bara var stanter. Det känns det väl bara så jag halt ut av kroppen och innatter och att det var så rörande och en hel chose av 18 och att han där lötan var bara helt ena standande. Väsne färden att vi här till. Du ju är vi en stor part. Ja, nu är vi nog kvar och som vi ser vi omkring att tar vi börjar och helt det att det minst hatt att säga att jag tar vi för till EM och allt det här tänkte jag. Hade vi inte mycket tog. Men så hur fantastiskt det är att släppa över en pastor och en så fantastisk kon hopp och som Marskasen ser allt det som är 18 och som här var en så stor en likelot för jag får ett här till att bära till det är bara obeskrivligt. Julian, vi vänjer och hopp någon vi så kär ett uttalelse från Hattle från 2014 om att nu skulle vi till EM ändaspel. Två som vill vi Atlanten Bay som spelar och som vänjer huxa ut det samma ett av bara utopi ett land så stod Atlanten is ner i drunch nu. Ja, så i timon unge drunch som så också på den vägen till inte var men om det var flyers som tror på det som Hattle tror på helt här att det är i visst ju det var det. Men till inte var stod jag framgången i första handboll till hon är inte kommit åt så igen har med oss arbete börja i handboll samman vi urvalsvänningen och vi tog här arbetar som där lite ut så vill det väl löj hvis man inte var kommentator på det som rent lötne och det som kanske kan bli upp att det bättre tror jag att man ser på kvinnlig och drunjali gently som spelar mot de helt bästa runt omkring i Europa. Och jag också rör det sen till så tjå men när de där. Jag har en 5 år gammal son som säger att han inte för om det igen så jag har sett att en 100 för när så det rör mig inte men det rör mig höra Sandström brev och ta inte mig alla lötnar ta i 5000 föringar som inte rätt kvitt och blått nu i Berlin. Det här fänger mig ofta under distan, självt om jag ska ha fokus och stanna. Men det här var en stor löt. Ja, vi har kanske ett lite surprise om lite löt. Jag lyckas spela och säkert skulle spela en spurning till att skulle ske det att det här var just för att vi gör sort upplevelse. Det går gott. Det var 100% bra början. Det är ju fyra att det spalt och det kan nog ett enda spela att det här var vunnen.
Og det var til sørste dist i underkappingene som var mot Østerrike og i Bregens. Og som i Kyljev så var et særlig vinerband skapt ved østerrikske løykerne til nåttene. Jeg har ikke jeg spør noen spørning om det. Jeg har ikke noe det kan være vi. Jeg vet ikke ordentlig. Hva skal du være, Isak? Men lykke mye. Tid her finner jeg en holdsom. Hikke. Hello from Austria to the Faroe Island. I hope you enjoy your evening. I'm honored to congratulate you in the name of Austria to your award, and I hope you enjoy the evening. We always look back in full of joy and happiness on our night in Bregenz, and I hope you enjoy the following song. Have a good night. I surrender myself into the arms of a beautiful stranger. I surrender myself to you, to you. I surrender myself into the arms of a beautiful stranger. I surrender myself to you, to you. Här så vi ett stora österrikiska strykspelaren Tobias Wagner. Och som Wagner nämnde så spurtes nämligen att vinnarband Borserur ta förska lie fexune kan man säga äntligen EM bo efter en dyster mot Österrike. Och brottet han synker här omklädningsrummet till för att österrikarna vunnit sig och i varje halvfinalerna till EM ända och ja, där får vi allt som snägg annat gör i det. Ja, och det Sanchez vi har då österrikarna synjan. Han har det alltså lärt fra de første løygerne, og vi færre at enda til kveld i kveld vi Jesus Hansen og Jasepia, som Roger Jakobsson for å synge for Jakob. Og tid som i salen i kveld, tid jo mer så velkommen å synge vi i Nyland og synge herst. Vi ønsker vinneren og Øtlandheimen som har vært i oppskottet hjertelig til lukke og best og etno i 2024. Det ligger nekk spennende for framman, og så vågner vi at det vil lykke nekk brukt i 2024, og minst til at det har prekvadet og er til til. Takk for i kveld. Vi og kommet og målstrykene. Godt, udrøft og er. Million suns are glowing in the night. Everything's quiet, except for all the voices in my head that say your name. Tonight I'm letting go, about to give in. Myself into the arms of a beautiful stranger. I surrender myself to you, to you. I surrender myself into the arms of a beautiful stranger. I surrender myself to you, to you. There is only one bridge left for me. My heart is almost free. Beautiful by my side, but all I think about is you. When tonight I'm letting go, about to give in. I surrender myself into the arms of a beautiful stranger. I surrender myself to you, to you.
myself into the arms of a beautiful stranger. I surrender myself to you who really loves me. You really love me. My beautiful stranger. You really love me like I love you. I surrender myself into the arms of a beautiful stranger. I surrender myself to you. I surrender myself into the arms of a beautiful stranger. I surrender myself to you. I surrender myself into the arms of a beautiful stranger. I surrender myself to you. I surrender myself into the arms of a beautiful stranger. I surrender myself to you. Stola og Ytterafaknaden hava Smirline SMS Runavíkar kommuna Paul Hansen MPM og Atlantic Airways.